Åh, vad bugga. En är låg, en är en superlåg. Snygg. Du ska sätta den där impulsen med dig. Fan, vi är i high kill game. Ge mig all loot alltså, mamma. 19 kills har vi dragit. Är det så? Ja, jag vet. Jäkla, det kändes inte som det var så många. Åh, oh, jäkla vad långt ner du är, X on the beach, Anders. Ja, jag sa det. Jag hatar detta stället med. Jag tycker det är fint och bra, men jag dör typ varenda gång här. Kliver in i chatten och skriver att han älskar. Måste de kaosta direkt här alltså? Hela stan exploderar. Jag lovar att de skjuter ner. Oh shit, vad kaos. Det är fucking big kaos här, bro. Jag hör det. Det är klart det är ordet jag då. Är det riktiga ordet? Nej. Åh, vilket tur jag har. Jag kommer ner till er nu. Jag menar, det är mest dumt. Fett med folk här, eller? Jag behöver din shotgun. Jag är ledsen. Någon är under jorden. Längst ner. Ja, ah, jag hör. Är ni på mig? På mig, Jos. Två stycken upp på en där. Ska 21 där. Tre stycken. Nej, ser en bort. Tre stycken bort av oss. Kommer. Locka en. Jag ser inte dem. Vad är de? Åh, det är någon som skjuter mot mig också. Alternativ i det. De spränger jag kommer. Jag springer ut. Mitt killrekord är 20. Gå en. De är i mitten nu. Knock en. Längst ner är det här, Jumbo. Dale, papito. Längst ner. Död. Nice. Kommer fler folk borta från East, typ. East. Okej. Jag ska bara ta... Och det är bakom. Alltså e-sportsmässigt. Folk här! Jag har redan haft följare när jag börjat. Är det mutad eller? Förlåt. Ja, det är han. Garanterat. Förlåt. Nej. Jag skrek på dig. Här har du en. Big Chief. Ja, jag har också en. Vadå? Här inne. I och för sig, du Jumbo har en så kan du ta den av han. Ja, Jumbo, vad är det bro? Där gör jag med. Jäklar vad det kommer in subs. Ja, det är bara glid in alltså. Subba på mina bros. Jonathan Grönlund, Jerry Gaming och Figtoss Gaming. Tack så jättemycket för att du har subs och TT Gaming. Och Sune Ögel. Ska vi hoppa eller? Tjena Love. Ja, vi måste ta talen samtidigt. Ja, vänta på mig. Vi tar bara på talen. Den är här borta, du var på rätt spår. Ja, vi måste hoppa in i den samtidigt. Vänta, jag ska bara ha en kista. Kommer. Är några som har raketer? Också. Det är två stycken. Så ni vet. Då tar vi... Ja, vi delar på dem. King är du fäller. Tack så jättemycket, mannen. Nej. Jag tar den som... Jag tar den som han tog. Jaha, försvinner den eller? Ja. Nej. Ja, eller oftast. Okej, okay. Ja, förlåt. Jag trodde att den var typ användaren två gånger typ. Nej, eller de kunde ta till det, men det är inte allvarligt. Adam svär sig att han vill höra Odyssey Adale med Masin. Va? Jason, tack så jättemycket för din sub också. 320 hela. Adale, mamma sin, nej, ska vi få min baby? Vad fan? De är här. Du blev söndersniper alltså. De är jätteskadade, Haha, vilken jävla... Vad var det för nade? Det är sjukt alltså. Alla bara då. Jävlar, vi matar nu. Jag har chuggat till och med. Jag hade 200 HP med hunting rifle, vad fan. Jag såg det. Från första paket. Shit. Oh, det har en chug-jug tror jag. Ja, det ligger nu. Som vill man inte mäta en mörker. 20-20. Och det är ingen utav er som tog skaren som låg här nere, ni som notade. Nej, jag vill inte ha skaren.
Jag släppte den till dig. Du såg den inte, säg så där. Ja, jag släppte skaren. Ja, det var så lämpligt. Jag ville bara vara snäll. Ja, du var snäll. Ja. Jättesnäll. Nice people. People. Jag ska alltid vara längst ifrån fight. Oops. Tack så du gav. Ja, pricken. Men du, ska någon träffa varenda en ska träffa mig? Ja, men hallå! Jag blir 300 damage for. No joke. Dö! Tack. En springer under dig, Lukas. Ah, fuck! Ja, ah, Black Knight. Han hoppar ner. Jag behöver hjälp. Jag kommer till dig. Jag tar upp han kommer, han kommer vid mig. Här är mig. Tjena Fortnite kungen! Black Knight. Min till här uppe. Glöm inte att adda mig på Snapchat och Instagram. Nej! Nej! Fuck! Nej! Hjälp mig boys! Kommer! Gå det! Pusha! Ett HP gjorde jag på han med shotgun där uppifrån. Och fick han. Alltså ni skulle ha sett när jag flankade. Glöm inte att följa mig på Instagram och på Snapchat. Allting står i beskrivningen. Även min Discord. Och hint med allting. Lukas, du är kung från massa här. Oh shit. Det är en shotgun här också. Jag droppade minis till och med, Lukas. Ja, jag kan gärna plocka den. Ja, ta den där. Något liv eller vad? Ta den. Ja. Jag har Larsberg, så vi vet om vi behöver gitta. Okej, bra. Det är snart dags, nämligen. Kul att du får subsolen. Ja, det är sjukt alltså. Det är skitkul alltså. Är det något med AR-ammo då? Ja, jag har det. Var sitter de? Vita huset. Ja, du hoppade AR-ammo nu. De vill springa. Vi måste dra. Ska vi ta launchpad eller ska vi... Ja, launchpad. Han flyger ner. Ja, expert. Nej, inte, det är inte det jag menar. Jag menar jag Twitter material, allihopa. Alltså. Jag menar Twitter. Förlåt. Ja, Snapchat det, kommer så här. Men, jag lägger. Fuck. Kom, skjuta ner. Nej, jag går inte. Jag har ingen material. Jag kan bygga två grejer till. Oh, det tar den jag byggde in innan. Var det du som har byggt in? Ja. Sen började ni skrika så då stack jag. Bara sprang. Jag behöver få mycket material har ni, för jag har ingenting. 300 har jag. Jag har massa, så jag kan lägga sen. 140 typ här. Jag kan lägga 100 var i alla fall. De kommer med golfbil från Nord. Okay. De är nere i sjön, eller vad heter det? Ån, kanske? Laken. Sjön. Älv! Det är en älv! De kommer nära här nu. Ja, jag tror de... Det lät nästan som om de var uppe på berget. Men här nere, men här nere. Han kommer nära. Jumbo, hjälp dig, vänta om dig. Han dog. Två där nere. Åh, vad buggar. En är låg, en är superlåg. Snygg. Du ska sätta den där, impulsor är bro. Fan, vi är high kill game. Kem i all loot alltså, mamma. 19 kills har vi dragit. Är det så? Ja. Jag vet. Jäkla, det kändes inte som det var så många. Nej, inte i den där fighten. Nu har vi en bil också. Någon som fått upp raketer? Ja, fick ni någon material eller så? Ja, jag har material. Det var det bäst. Inte du. Jag har 700, de som behöver. Ja, Linus Kling är bra mod alltså. Bra mod. Vi drar in i ringen, därför jag tror ingen här är kvar. Nej, ge mig bilden! Aj! Vad tog du vägen? Det är inte bättre än jag kör, alla. Jag kör det. Beru! RPG. Hallå, Samuel! Nej! Jävla onödigt! What the fuck? Vem var det som byggde? Det var inte jag. Hallå. Eller? Oh, det lägg ner dem där.
David, det stämmer. Men säg inte det högt. Nej, vad sa han? Att jag byter bort hunting rifle mot en bolt. Ja, där borta rakt. Ja, precis. Okej, vi ser alla. Lite högre upp, lite högre upp. Lite högre upp. Kör då för fan. Men ska vi ta den fighten? Bara kör rätt in. Vi står jävligt öppet. Ja. Kör in, bara in med dig. Jag lämnar den här så får du köra. Ja, nu har han sett oss. In och självmords, ska in och självmordsbomba. Oh, jag kör bro. Yeah, oh, det är bra. Han är där. Jag hoppar, drive bro. Första våningen till vänster. Två stycken. Nu faller det. Ingen som var där då. Det är en till där. Min. Var det ingen inne? Jo, jo, jo. Nu kan det nog vara slut på folk då. Jag fattar inte vad som hände där. Var det två personer då? Ja, de dödade varandra med ens. Dödade... Här var en till. Någon som lockar en rocket över. Och lite SM-ammo. Jag har inte kunnat ta upp någon ammo på ägaren. Jag har fortfarande ingen material, alltså det är helt sant. Jag har 400. Jag vet, men jag försvann. Jag har snabbt. Det ligger minus där igen om någon vill ha. Ja, kommer. Jag har inte ens. Vart går de? Jag har två på mig. Typ, nu snackar vi alltså. Där Lucas så. Ja, bilen är här grabbar, bilen är här. Kom nu. Tjena Isak! Johan Gustafsson skriver otroligt jävla skön stream. Ja, men det tycker jag också. Så ställ ner den bak så får jag köra. Jag ska inte fresha. Okej. Where's the daddy at? Glömt att dra en sub på allihop. Tappade jag sub. Kör rensningen. Ja, ni får hojta till om ni ser något alltså. Jag tänkte bygga in det. Tre rockers kanske man ska slösa dem på det där. Upps. Sitter du på trädet eller? Nej, bakom det. Bakom kullen. Typ. Där åt. Grattis Skill Movies på födelsedagen. Och det väntar på mig! Är han själv eller? Jag hoppade av den. Vad blir det? 64 på den. Jag kunde inte hoppa av den. Ja men... Det är för nära. Det är för nära. Jag kan inte skjuta på sådana här. Vill ni hjälpa mig? Det är 3 mot 4 om ni röstar mig. Jag har inga heals. Jag hoppar inte av bilen. Jag har medkit. Jag har medkit. Tjena lillebror. Och tjena Noah. Och My Monster Lake, hur är läget? Okay. De är uppe där vi var när vi såg dem. Vi ska låta Luca köra sen för han kör som en gang. 110 uppe är det en gubbe. Där uppe? Där uppe, ja. Ja. Han sprang bakom kullen. Spränger hela kullen. Alla han är vid trädet igen. Jag kommer. Jag är bakom dig, bakom dig. Bakom dig. Hoppa in. Joss! Ja, jag tar den. Inte in i grunaten! Jag bygger oss upp! Nej, varför det?
Jag fick han no-scope! No-scope! Nej! Boys! Va? Jag fick han no-scope! Också, eller? Två kvar, vad är de andra? Jag ser dem! Är det bara en kvar, va? Pick han! Det är sista! Nej! Ja, sitt kort är jävla sniper! Vilket game, boys! 24 kills! 24 kills, det är helt underbart! Ja, det är bra spelat! 8 kills, vad fick ni, sa ni? 7 fick jag! 5! Åh, baby! Galet bra game, alltså!